De kallar mig hem. Jag ska snart dö. Men det gör ingenting. För henne var det ändå värt det. Innan jag träffade henne var det här mitt liv. Färgen till tallen på onsdagen. Lastade bilen full med mindre dagliga saker. Torsdag färgen tillbaka. Hittade någon skolgård och säljade av det för en snabb peng. Och upprepa. Men så kom grönt. Den stora chansen jag väntade på.